Hej allihopa och välkomna till Dunderspelar och ett purfärskt avsnitt av tittarmatchen. Och jag hoppas att alla såg tittarmatchen förra helgen. Om inte så länkar jag till den i beskrivningen, för att det här är faktiskt en rematch mellan lagen som krockade förra helgen. Det var alltså Kebab Expert mot Djurparken, och det är två lag som jag bara skrev i Discorden, för det är genom Discorden de här matcherna styrs upp. Jag skrev i Discorden, är det några som är sugna på att spela? Och vi fick ihop 12 stycken spelare. Så det här är inga lag som det brukar vara ibland, utan det här är 6 stycken subscribers mot 6 stycken subscribers, helt enkelt. Och det är som sagt en rematch från förra helgens uppgörelse. Och Luvix rekordade sin point of view i den här matchen, och jag tror att han har laddat upp den på sin kanal. Jag kan länka till den i beskrivningen också om ni vill se point of view från en av spelarna. Men jag ska inte dra ut på det mer, utan vi drar över till England och Kings Row för den här matchen. Då befinner vi oss i England och Kings Row är där vi kommer att slåss. Förra veckan så fick vi se en väldigt häftig och rafflande Overwatch-batalj mellan dessa två lag. Nu har lagen, om ni såg avsnittet förra veckan, så har lagen nu bytt färg. Kebab Expert, som var blåa förra gången, de är numera röda, vilket gör att Djurparken är det blåa laget. Vi har också sett en transfer. Banana Boy kunde inte spela båda matcherna, så in har Pelefant kommit. Vi har sett honom i tidigare avsnitt av tittarmatchen. Och The Wildcat har flyttat över från det blåa till det röda laget. Så The Wildcat spelar nu i Kebab Expert. Och som sagt, förra avsnittet, en väldigt rafflande match, väldigt spännande match. Och någonting vi tar med oss från den matchen var att streak på Genji var helt fenomenal. Och även The Turtle på Widowmaker bidrog med en hel del skada och eliminations. Så det är kul att se att Streak är tillbaka på sin Genji och att The Turtle återigen hittas på Widowmaker. I det försvarande laget ser vi Luvix på Junkrat. Och Pelefant kliver direkt in och hjälper till med DPS-ansvaret. Han spelar på sin Soldier. Och direkt så ser vi att Turtle tar high ground, hoppar över till en annan high ground för att få bättre vinkel. Och där finns picket han letar efter. Vi ser att Ninus är på Mercy, och det är ju ett gigantiskt pick om man kan få det. Han har bra vinkel och han har hygglig koll. Och där kommer chargen in! Men The Wildcat lyckas få Lord Simon, som spelar väldigt aggressivt. Och ingen res är tillgänglig där, för att det är lite dålig position för att komma in och vara livräddare från Ninus. Och samtidigt The Turtle letar med stort tålamod efter picken på Mercy. Och vi ser att Anoda, på tal om jagar efter Luvix på Junkrat för att få slut på den där spam damagen. Nu är de i backlinen, men Luvix får också heals från sin Mercy, och Streak, han tar Pelefant med hjälp av heals från sin Wildcat. Och nu ser det ut att vara en gigantisk öppning här för det röda laget, för Anoda får till slut tag på Luvix Junkrat och lyckas med hjälp av sin Reinhardt få koll på honom. Men Resurrect, ganska risky Resurrect, det borde betyda att både Mercy och Junkrat dör, men det gör de inte, utan de kommer undan. Jag som tyckte att det där såg ut som en riktigt, riktigt dålig Resurrect. Ninus, jag kommer aldrig mer ifrågasätta dig. Du är ett Mercy-geni. Han lyckas ressa Luvix och komma därifrån med bådas liv i behåll. Och Luvix, han har nu Riptire, så det där var ett genidrag. Vad ska han göra med det? Ingenting! Ingenting för Streak! För Streak dashar igenom Riptire. Och jag hypade Streak innan. Och nu kommer en Urshad. Ska vi se om han kan dra sig Dragonblade och få lite follow-up på det där. Och Dragonbladet är där och han hackar på både Junkrat och en Roadhog. Båda Junkiesarna ser utsatta ut. Kommer healen igenom, det gör den inte. Streak får ett dubbelpack med sin Dragonblade. De tillhör sig, kommer in, och nu är det kaos. Nu är det totalt kaos. Vi ser att Kaiser Söze har laddat upp sin Graviton Surge i princip. Han är 3% ifrån, samtidigt som katten river av en kolossen, så nu måste katten fly därifrån. Precis. Visst, en katt har 9 liv, men det där såg farligt ut. Och katten blir också upptäckt i bakgatorna av Kullpaddan The Turtle. Och nu får han fly. Han blir till slut eliminerad av Streak. Och de två tillsammans har gjort väldigt mycket bra jobb, det har jag sagt sedan tidigare. Och The Wildcat tar ny position, eller säga The Turtle tar ny position. Och stöter återigen på Patrull. Han har förmåga att springa in i motståndaren lite överallt, vare sig han vill eller inte. De verkar vara precis där han går. Och Streak är och dashar och gör damage precis som vi är vana vid att se honom. Vi kan också notera att Pelefant inte spelar Soldier längre. Han har bytt sedan en tid tillbaka till Genji. Bytt har även Lord Simon gjort. Han spelar nu på Winston. Och Winston kan vara ett mycket, mycket bra pick
för djurparken, för att man behöver få koll på den där Genjin. Man behöver, en örsjärde kommer in och kaos utbryter, och det är en charge på Ninus Mercy, men Anoda faller ner i stupet. Man hör honom ropa efter hjälp, men det går inte att rädda honom. Men det är ett kaotiskt ögonblick där, med en örsjärde, med en Winston, med en charge rakt in i Ninus Mercy, som faller tillsammans med Anoda ner i stupet och dör. Herregud, vilket kaos. Vi ser också att Kai'Sa Söze har en Graviton Surge i bakfickan. En gigantisk och stor och viktig ult. Kan man kombinera den med Streak Dragon Blade, ja, då kan det säkert bli blodbad här inne i korridoren. Vi ser också att Luvix skickar iväg ytterligare ett hjul. Kan han få utdelning? Det får han! Han får två stycken. The Turtle och Blocken. Det är alltså en väldigt vass DPS och en superviktig healer som faller. Och nu ser vi att Kai'Sa Söze letar kanske efter en grav och han hittar den. Men kan inte, möjligtvis inte få så mycket follow-up. Anoda vevar med hammaren och gör sitt där. Men de är så underbemannade. De är inte tillräckligt många för att få falla upp. Vi ser också att Streak hoppade utanför med sin Dragon Blade. Han hade säkert velat vara där. Han hade säkert velat hugga folk till bitar. Men Graviton Surgeon går av och man har inte riktigt möjlighet att följa upp på det. Men båda lagen är stacked med Ultimates. Vi ser att det är ults till höger och vänster. Anoda börjar klampa upp mot punkten, mot payloaden. Han har en örshader i bakfickan och vill förstås använda den. Och det kan ju finnas en viss öppning för det, för att motståndaren har ingen Reinhardt nu, vilket kan öppna för en örshader. Och vi ser också att ult kommer in nu från höger och vänster. Finns det någon som inte använder ult? I princip inte, det bara smattrar överallt. Och katten ser utsatt ut, lyckas fly ändå. Och nu, nej, The Turtle vill inte att någon support ska få överleva, för Ninus och katten dör. The Turtle är deras bödel. Och nu hoppar Anoda till synes upp på payloaden. Men Lord Simon, han drar upp ärmarna och ger knytnävslag till alla som står i vägen. Och Luvix rensar upp på Anoda som har hamnat på fel sida av payloaden efter det knytnävslaget från motståndare Winston och Lord Simon. Och nu så ska de försöka klina upp. Lord Simon hoppar efter väldigt aggressivt och försöker verkligen pusha bort dem. Här ska det ingen rödklädd få vara. Det här är våra territorium. Det här de blåa håller till. Håll er borta! Och nu så har det använts ults överallt, känns det som. Men ändå har faktiskt det attackerande laget fyra stycken att arbeta med. Stor disciplin från Anoda som håller kvar sin ult. Och Lord Simon dyker The White Cat som inte kommer kunna använda sin Transcendence. Vilket är ett stort pick. Visserligen dör Lord Simon samtidigt som det hörs att det kommer in. Och myran ser ut att vara riktigt utsatt i ett prekärt läge där. Streak, Dragonblade där och får två stycken. Och det här är väl en fight som ser ut att gå fram och tillbaka. Lord Simon får elimination på Streak och det är just det han har valt den här hjälten för. Det är just därför han spelar Winston. För att, som ni såg där, dyka motståndarens Widowmaker och flytta på henne. Kanske till och med döda henne. Och också eliminera Genjin så fort han får läge. Och det har han lyckats med. Och det känns som att Lord Simons Winston har varit det som har stannat upp den här pushen en aning. Så bra game sense att gå Winston där av Lord Simon. Samtidigt som The Wildcat drar av sin Transcendence. Så nu kan de flytta upp. Kan det vara extra livet som de önskar sig? Kan det vara det de behöver? Är det här vad ni behöver? Frågar i myran och drar iväg en väldigt brutal hållag i ansiktet på blockens Lucio. Och den här fighten står nu och väger. Vilket lag ska få nästa pick? Det kan vara gigantiskt. Det kan vara helt avgörande huruvida de får in payloaden i just den här pushen. Samtidigt ser vi att Turtle står där och letar eliminations på Mercyn. Han försöker få ett gigantiskt pick. Så gigantiska picks är också något Lord Simon får till höger och vänster. Han hoppar in och fortsätter zappa. Han skickar elstötar genom hela motståndarlaget, känns det som just nu. Väldigt bra av honom att sadla om till Winston. Återigen, det känns som att det kan ha varit avgörande. En bit dropp därifrån blocken. Men det känns som att det inte var många som kunde ta del av det. Det kanske var han och det kanske var Kai'Sa Söze på Winston. Han dyker efter och han får också clean up tillsammans med Pelefant. Notera Pelefant på McCree. Om inte annat så såg ni det i killfeeden, för Pelefant poppade off. Han fick två frallor, han fick två frags där. Och nu så är det faktiskt det försvarande laget. Det här buljar verkligen fram och tillbaka. Det är det försvarande laget som har ett ganska stort ultimate-övertag. Och vi ser att Ninus kommer ha sin Valkyrie nu. Så fem stycken ult, så katten river av sin Coalescence i backlinen. Där kan han inte överleva, det gör han inte. Väldigt märklig positionering av katten som i princip offrade sig själv. Det gick inte att få ut något värde ut av den Coalescencen. Anoda går upp och har fortfarande kvar sin Shatter. Eller har han fått en ny? Jag vet faktiskt inte, men Shatter har han oavsett. Och The Wildcat har återigen Transcendence och där så dör Pelefant.
på sitt flank. Och där kommer en rocket barrage från Ludvigs. Kan han få utdelning? Det får han verkligen. Båda healersna faller. Båda healersna faller. Så mer nöjd kan man väl inte vara. Samtidigt som Streak går runt med sitt svärd i backline. Och nu faller sig upp. Och han blir attackerad av Winston, av Simon. Som får till slut hjälp av katten som eliminerar Streak. Och Pelefant är på Doomfist och cleanar upp Kaiser Söze. Och återigen, såg ni vad viktig Lord Simon var där i fighten i backlinen och kunde verkligen vara en nagel i ögat på motståndarens Genji och sätta stopp för hans momentum. Nu dyker han in i backlinen, det här är utsatt område, det är svårt att överleva här. Men han ser ut att kunna, nej, jag tar tillbaka det, han kan inte överleva det där. En High Noon finns tillgänglig och den smäller av och Pelefant faller samtidigt som Streak avrättar Ludvig. Så nu så ska de väl få in payloaden till slut med katten eliminerad, The Wildcat, samtidigt som Ludvig blir resurrectad och Streak faller ur mappen av någon anledning. Myran sätter en krok i nacken på The Turtle som numera spelar McCree. Och nu är fighten total, det är overtime. Där kommer en hopanåda som inte får komma in. Den hörs att den kommer, men det blir inte mer än det. Och där tar det faktiskt stopp. Och vad var det som stannade upp det här verkligen aggressiva laget som pushade payloaden så hårt? Jag vet att jag har sagt det uppskattningsvis 10 000 gånger, men motståndarna hade en väldigt bra Widowmaker som fick damage och eliminations hela tiden. De hade en super super skicklig Genji i form av Streak, så därför var det väldigt väldigt klokt av Lord Simon att gå över till en Winston, på så sätt kunna dyka Widowmaken, flytta henne, vara jobbig mot henne och inte ge henne arbetsro. Samtidigt alltid kunna göra damage på Genjin, för det går ju inte att deflekta elektricitet, din fjantiga ninja. Det går ju inte. Så väldigt klokt av Lord Simon, jag tror det gav dem mycket, mycket mer utrymme att arbeta i försvaret. Och visst, ett bra försvar, men man stoppar payloaden ganska långt ner i banan, så att det gäller att man attackerar med samma optimism och momentum som Kebab-expert lyckades göra när de attackerade. Så lyckas man med det så har man alla förutsättningar att vinna. Så det kommer bli en väldigt spännande runda. Vi ser att Streak i vanlig ordning behåller sin Genji. Annars så är det värt att notera att det för stunden ser ut som att det attackerande laget spelar en trippel DPS composition. Vi ser att Luvix behåller sin Pharah, katten spelar inte healer utan ser ut att vara på McCree och Pelefant. Han vill snipra, han vill skjuta prick. Nej, Luvix går faktiskt över till en Reinhardt här. Och i det försvarande laget så ser vi att The Turtle inte kommer duellera med motståndare Widow, utan han litar på Junkrat. Och det är väl rätt att göra, spammen är så himla stark, man kan få sin ult så himla fort och det vet The Turtle. Så nu ska vi se vad som händer här. Blir det... Ja, Pelefant hoppar ner, han gillar inte vad han såg, han blev störd av spammet och sadlar om till en gyllene Doomfist. Kul att se guldvapen på Doomfist, det gör mig lycklig här. Och nu blir det en liten kamp vid choken. Eller vänta nu, det blir faktiskt slagsmål i Londons bakgator. Det är totalt kaos utbryter. Vilket lag är det som går vinna nu den här? Ett pick för vardera lag. Och det ser ut att bulja lite fram och tillbaka. Visserligen är Reinhardt som faller för det röda laget. Men titta där, Streak faller efter ett dyk från Lord Simon. Och det kan vara ett stort pick, för vi vet att Streak har varit en väldigt pålitlig damage dealer för det försvarande laget. Och nu kommer båda tanksen in på site. Och Lord Simon fortsätter att klina upp. Nu är det Kaiser Söze som faller. Och han frågar, hallå där, är det någon mer som vill ha elektricitet? Du ser ut att vilja ha det! Och du dör också! Tanken chargear in. Anoda är inne på punkten, men välkommen till din egen begravning, för här har vi damage så det räcker i dagar. Och där trackingen är on point och han faller som en fura. Och Lord Simons Winston, jag har varit inne på det tidigare, nyckeln i försvaret. Och det är han som öppnar upp på något sätt den här fighten med ett pick på både Genjin och på Senyatan. Så bra spel där, och nu är det attack för fulla muggar. Och jag tror de kanske är lite överraskade att de fick loss den så fort. För att om vi kommer ihåg matchen på Temple of Anubis förra veckan, så var det svårt att attackera stundtals mot det här laget Kebab Expert. Men... en stor öppning där fick de och det tog de tillvara på. Nu ser vi att katten kan bli baitad in i en fälla här av The Turtle. Men det blir han inte! Det blir han inte! Han vill inte gå in i någon fälla utan han smäller av direkt. Och nu blir det ultimates till höger och vänster upplever jag det som. Och där kommer även bitet in och nu blir det slagsmål. Titta här, det blir ett blodbad på gatorna mellan pub och pubbar överallt ser det väl ut att vara här i London egentligen. Det bara smäller och det ser ut som att Pelefant faktiskt dödar Kaiser Söze där. Och det borde väl göra att det attackerande laget har viss fördel. The Wildcat tar i och för sig Simon. Och det kanske är lite fram och tillbaka. Pelefant river av sin Meteor Strike. Och möts
av en mekanisk ninja som avrättar honom. Luvix vinner sin Reinhardt-duell. Ska det här ändå vara någon typ av öppning? Det ser ut som det, för Eliminations fortsätter att trilla in till favör blått. Och Jul har skickats iväg från The Turtle. Han kan i och för sig vända på det till viss del. Och det han får, det är en Reinhardt när han lite lurigt och frustrerande smyger in där bakom skulden och dödar honom. Kaiser Söze, han spelar sniper, han står där uppe och skickar iväg sina farliga orbs och får faktiskt en elimination på kapten. Till slut dör The Turtle av Lord Simon. Och Ninus, han letar sig bakom skulden och boopar och är väldigt disruptiv. Och det känns som att momentum nu faktiskt är för det attackerande laget. Det är djurparken som flyttar sig fram och vinner mark. Det här har tagit ganska mycket stopp. Anoda drar en Örshader som jag vet inte riktigt om den fick så mycket folk, men det verkar ändå vara tillräckligt för att ställa motståndarna tillräckligt mycket för att Streak ska kunna få väldigt fin cleanup med sin Dragonblade, och The Y-Cat tar katten. Ytterligare en kattduell där. Och som jag var inne på, det såg ut som att det faktiskt var momentum för det attackerande laget där. Men sen small det. Det som var öppnande var Anodas Örshader fullt av Streaks Dragonblade. Och nu får de backa bak. Och det försvarande laget har en ultfördel för stunden. Med två stycken. Nu ser vi att de har två, snart tre, snart fyra i det attackerande laget. Never mind. Så det kommer ju totalt fälla avgörandet. Den där bomben kommer inte göra supermycket nytta. Ingen alls faktiskt. Det som kommer fälla avgörande, det är ju hur man använder sina ultimate abilities. Till exempel så där kan man göra. Katten smäller av två stycken i sin High Noon. Och det här kan vara en gigantisk öppning. Katten får en triple kill när han flashbangar The Turtle rakt i nyllet. Han dör av en chock. Och Nu är det återigen, nu är det momentet för Ninus avrättar Kaiser Söze och The Y-Cat. Ninus, han är en blodtörstig brasilianare i form av Lucio och Streak. Han hoppar därifrån på sin Genji, gillar inte riktigt vad han såg, han förstod att han var outnumbered. Och bakom skulden återigen, Ninus, han letar sig bakom Anodas skuld och bopar honom med Disruptive. Och nu ser det ut som att det är totalt kaos, total slakt. Tänkte jag nästan säga, men det ser ut att vara en fram och tillbaka fight än så länge. Men det är en fight som heter duga där. För att här vill de stoppa dem. De vill inte ens ge dem två poäng. De vill vinna ganska tidigt här, kebabexpert. Och katten är kvar och katten är helt bortom all räddning skulle jag vilja säga i backlinen av motståndarna. Vi ser också att Kaiser Söze har sadlat om från Zenyatta till Ana. Kanske vill man få ut ytterligare en Nanoblade som vi såg i förra matchen på Temple of Anubis. Livsfarlig verkligen. Kan vara det de är ute efter. Också en Nano Death Blossom. Går inte av för hack och det heller. Vi ser att Ultimates börjar komma in för båda lagen. Där kommer en Örshader. En Charge kommer också in och Luvix kan skapa oreda. Vi ser att det kommer in en Meteor Strike också. Och Luvix vevar hammaren och får picks. Och där kommer också en Diva Bomb in. Jag vet inte hur det går med den. Det kommer Dragonblade också. Det är Ultimates till höger och vänster. Och Luvix noteras ytterligare för ett pick i killfeeder. Jag vet inte riktigt vad som händer. Det går av en Death Blossom. Men ingen faller till den. Men istället är Luvix som vevar hammaren som han får betal för. Healingen kommer in från Moira. En Charge kommer in. Och där smackas också The White Cat mot väggen. Och det ser ut som att punkten numera är deras. Det ser ut som att de till slut tar sig fram. Det var Ultimate Abilities till höger och vänster och det var total kaos, total oreda, men det ser ut som att det är det attackerande laget som faktiskt drar det längsta strået där. Och där ser vi Anoda faller från kattens McCree. Oj, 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 vad det där var intensivt. Men vi noterar också att det attackerande laget, katten blir slipad mitt i en High Noon, kan också vara därför man vill ha en Ana, för att kunna stänga ner vissa Ultimate Abilities med den där sliparten. Visst kan det vara så. Men vi noterar att det inte är så jättemånga Ultimates tillgängliga för attackerande laget, inte det försvarande heller. Och vi vet mycket väl varför. För att man använde allt man hade i förra fighten. Och vi noterar nu att payloaden börjar komma fram samtidigt som Anoda drar en stor Örshader. Kan det där vara någonting som man kan dra nytta av? Ja då, Anoda får dubbelpack. Samtidigt från Lord Simon återigen spänner sina muskler och knytnävar folk i ansiktet höger och vänster och han ger elektricitet rakt in i Anas kropp. Hon dör. Kan det här vara det som skickar payloaden över mållinjen? För nu är de inte många kvar. Luvix och Lord Simon tror att de är DPS. De vevar med hammare och skickar elektricitet på allt som rör sig. Och de skickar in payloaden. Vilket tankplay från Luvix och från Lord Simon. Men herregud, vilken match. Om förra veckans match på Temple of Anubis blixtrade till och var spännande lite här och där, så var ju det här kanske den absolut bästa matchen i tittarmatchens historia. Den här var spännande och välspelad från start till mål. Streak, som vi vet, är en superskicklig Genji. Han fick en apa mot sig och man gjorde sitt bästa för att hantera. Man satte upp en gameplan. Sånt måste respekteras och uppskattas. Här ser vi ett galet play of the game också. Superkul play of the game. Och vilken match det här var. Jag är helt mållös.
Där har vi det. Och om jag får säga mitt så tycker jag att det här kanske är den mest spännande och mest välspelade matchen vi har haft i tittarmatchen hittills. Om förra matchen på Temple of Anubis verkligen var DPS-ernas match, så tycker jag Tanksen fick glänsa väldigt mycket här på Kings Row. Superkul. Ah, tittarmatchen är så himla rolig, och vill ni vara med i tittarmatchen, om du själv som tittare tycker att det här verkar superkul, gå då in på Discorden och håll ett öga på textkanalen Tittarmatchen, för det är där det styrs upp när det väl händer. Och med det sagt, tumma jättegärna upp videon om ni har uppskattat innehållet, så syns vi snart igen. Toodles!